här är i dåligt skick. Folk har ristat här på väggen. Och så har någon klottrat med något svart där på taket. Det här är inte så bra skick. Den har blivit i mycket värre skick sen jag sist filmade den här trappan sist. Så tråkigt att de förstör hissen. Men de ska ändå moderniseras nästa år. I maj, juni. Väldigt gammalmodiga.